Det är att vakna. Det är man kan vinna en miljon. Det är lotteri. Skynda dig på datorn. Okej. Där. Så. Jag får bara ta en glass. Nej, jag ska också försöka. Okej. Okay. Men varför får man ingen glass för? Adjö. Ja, du tog det min glass också. Tusen. Ja. Oh, yes! Du! David! Jag vann en miljon! Åh, tur har jag vann 30 kronor. Jag vann 30. Jag har ju det där mitt lilla hus. Det vill inte jag ha längre. Jag tror jag kommer köpa ett nytt hus faktiskt nu. Så vi åker iväg och kollar vid husgrejen där man kan köpa hus. Ja, det gör vi. Här borta är bankomaten. Oj. Ja, då tar vi ut pengarna då. Sådär. Slå in koden. Så, där har jag en miljon. Och nu ska vi åka. Jag tror vi ska åka hit till det här stadshuset här borta och köpa ett hus. Så det är jättekallt med min fågel. Kan vi skynda oss? Ja, vi skyndar oss. Du ser det. Och det här huset kommer vara jättefint, du David. Alltså, jag vet. Såg du bilden? Ja, den är svinsyn. Nu har vi köpt huset och nu åker vi dit. Ja, vi åker dit nu alltså. Okej, så här någonstans borde huset vara. Ja. Här är det! Just det, de har ju redan packat upp alla grejer från mitt gamla hus. Ja, det har de. Och det är automatisk dörr. Vänta, har de typ... Ja, jag såg den här på bilden. Så. Vi kan öppna här. Åh, det är jättefint. Kan jag bli... Okej, här är vardagsrummet. Det är jättesnyggt. Ja. Oj, den är inte bäddad. Ja, just det. Jag har glömt att bädda den från förra gången. Jag sov det i mitt gamla hus. Vänta, det går inte att sätta på den här. Gör det inte? Nej. Vad konstigt. Ah, ja. Okej. Okay. Ja, den är nog trasig. Jag tror jag måste fixa den. Men hörni, jag har faktiskt gjort en bild här. Så om vi går in här och gör så här. Okej, om vi sätter in den här koden här så borde det... Sådär! Den är snygg. Och sen har vi en annan bild här. Och det ska nog vara... Jag tror det ska vara den här koden. Den här koden ska det vara. Sådär! Är det en lilla katt? Ja. Så det här är jättefina tavlor. Som jag gjort helt själv. Men din katt blir ju aldrig större. Nej, jag vet. Den har en sån här växtsjuka så att den inte kan växa. Så vi tog en nära bild här. Ja. Men här har vi en jättefräsch dator. Jag hade inte det i min gamla hus. Här kan vi köra pingpong. Pingpong. Okej. Så här har vi typ av lampor och sånt. Om vi går ut här igen så har vi ju... Det här är ju vardagsrummet. Det är liksom simpelt här. Ja, här kan man säkert ha växter på sommaren. Och du sätter redan vid tvn och myser. Ja. Eller kan du... Det här är typ som en stuga. Jätteskönt att kolla ut här. Ja. Du kanske borde göra så man kan stänga fönstren också. Ja, det kanske kommer lite kallt luft. Eller det kommer typ lite... kallt genom rutan liksom. Nu ska jag kolla på mitt favoritprogram. Hur länge ska han göra den där fisken? Alltså hur många år har han ens gjort det där? Jag vill också ha lite fisk. Ja. Och sen så finns det sushi i kylen. Vänta,
Finns det ingen fisk? Kolla här då! Sushi! Jättegott fisk. Men, förlåt hur det är. Vänta, jag ska hämta en till dig också. Varför är det träd i kylen? Oj. Jag vet inte. Här får du din sushi. Älskar sushi. Nom, nom. Men ska vi kolla in köket och badrum och det då? Men ja, det här köket tycker jag faktiskt är väldigt fint. Ja, det är det. Jag går och kollar badrummet. Ja, vi går och kollar badrummet. Ooh. Inte det snyggaste, fast det är ganska bra. Ja, här det... kanske du borde... Ja, där borde jag sätta upp sån där, vad heter det? Dragpartien. Mm. Okej, okay, men... vi går väl vidare då till... Vad är det här för rum? Ja, det var det här rummet! Det är ju garaget antar jag. Vi borde också lägga garaget grej här. Ja, så att inte de kan ta min bil. För den är liksom helt öppen. Den har inte ens några... Vad heter det? Den har inte ens några dörrar. Jag borde lägga min skoter här också. Ja. Men vad ska vi göra nu då? Ej! Ja, vänta! Vi har glömt att sätta upp en till bild här faktiskt. Kan du inte göra bilden? Jag tror inte jag har den här tavlan än, men jag tror inte vi den har inte blivit den har inte kommit riktigt än. Men det är säkert alltså. Men alltså, ska vi hem till dig igen och laga lite mat då? Ja, det kan vi. Så går vi här så där. Så. Jag åker mitt skåp tänkte jag. Jag då öppnar jag här och kör min. Så, så åker vi iväg till ditt hus. Så, nu är vi framme. Äntligen, det tog en evighet. Ja. Och jag tror jag också ska parkera min, vet du, min golffil här inne. Sådär. Ja. Okej, okay. Ska vi gå upp här då? Jag behöver göra klart mitt hus här, du. Har du inte inrett där? Nej, inte här nere. Ja. Men det börjar ju se fint ut med väggarna och sånt. Ja, här ska mitt vardagsrum vara. Okay. Och här ska min... vad ska det här? Kök vara. Ja. Och här vet jag inte riktigt. Det känns som att det är ett sånt här myshörnställe. Liksom läsa lite böcker. Det kan du göra. Ja, det kan vara där. Och här är ju hallen väl? Ja. Här kan du skaffa en toalett. Ja. Om du gör en snea vägg här kanske. Ja, men du... Ska vi... Om inte vi kan laga mat här hos dig. Ska vi då till pizza... Eller pizzaplanet? Ja, det kommer. Jag kör golfbilen. Jag försöker golfbilen. Okej. Okay. Oj. Oj. Vad hände? Oj. Okej, vi tar din skoter istället. Så. Fast ja. Det är väldigt... Jag måste hålla väldigt hårt här bak. Jag vet. Jag åker nästan av. Jag har inget bälte. Ja, jag hoppas att jag inte bara kraschar. Ja. Till pizzaplanet. Åh, det där var en riktigt fin tur alltså. Ja. Ska vi gå in här då och beställa pizza? Oj, här. Jobb. Jag tar lite pizza. Jag också. Vi sitter här. Vi sätter oss här, ja. Okej, kan man typ... Okej, då äter vi då. Hur kan den där killen som sitter bredvid dig äta så mycket pizza? Jag har ingen aning. Jag tror jag ska beställa en liten soda också. Jag också. Ja, det är ursäkta bara... mig. Ursäkta mig, tack. Det kanske inte behöver sätta oss ner. Men hörni, jag ska säga en grej bara. Vad tycker ni om jag kanske ska skaffa att typ kanske dagens kommentarer?
att det är två stycken som blir upp, jag säger två stycken kommentarer, fina kommentarer liksom som någon har skrivit och så. Så sen får du bli en video, så har ni chans att vara med i en video på en kommentar. Det, vad säger ni om det? Skriv in i kommentarerna om ni vill att vi ska ha så, dagens kommentarer. För då är det ju två kommentarer som vi kommer upp varje dag. Ja. Okej. Ja, det där var ju gott med lite pizza. Ja. Ska vi sätta på elen? Ja, bra. Men ska vi checka lite popcorn om vi har, eller någonting? Ja. Ska vi baka typ, vi kör lite. Det är ändå fredag idag i Blocksbruk, så att vi kan ju äta lite god muffins. Ja, jag glömde typ mina kakor också. Ja, och kolla på lite TV. Ja. Sådär. Nam. Kolla. Så det här är trevligt. Ja. Kakorna är så goda. Ja. Hej, du, vi har ju fyrverkerier här ute. Ska vi gå och smälla dem kanske? Ja, det borde vi. För mitt nya hus. Så där. Okej, springa ifrån. Det är farligt att gå vid fyrverkerierna. Det är snyggt. Ja. Hörrni, det får nog allt för den här videon. Så om ni gillar, lämna en tumme upp, prenumerera, slå på ringklockan, så hörs vi nästa gång. Ha det bra, hörrni. Hej då!